De tre frågorna i graven. Vem är din herre? Vilken är din religion? Vem är din profet? Vem är din herre? Min herre är Allah. Vilken är din religion? Min religion är islam. Vem är din profet? Min profet är Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islams tre nivåer. 1. Islam. Att underkasta sig Allah i lydnad till honom och att hålla sig borta från kirk, avguderi. 2. Iman. Tron. 3. Ihsan. Att utföra dyrkan på bästa möjliga sätt. Islams tre nivåer. 1. Islam. Att underkasta sig Allah i lydnad till honom och att hålla sig borta från kirk, avguderi. 2. Iman. Tron. 3. Ihsan. Att utföra dyrkan på bästa möjliga sätt. Islams fem pelare. 1. Trosbekännelsen. Det finns ingen sann gud värd dyrkan utom Allah och att Muhammad sallallahu alaihi wasallam är Allahs tjänare och sändebud. 2. Bönen. 3. Almosan, zakah. 4. Fastan. 5. Pilgrimsfärden, hajj, för den som har möjlighet. Trons sex pelare. 1. Att tro på Allah. 2. Och hans änglar. 3. Och hans böcker. 4. Och hans sändebud, samtliga. 5. Och på domedagen. 6. Och att tro på ödet, det goda och det onda i det. Hur kan du bli en sann tjänare genom kunskap gällande mat och dryck? Grunden är att all mat och dryck är halal, tillåten. O människor, ät av det som är på jorden, halal, tillåtet och gott. Al-Baqarah 168. Förutom det som det finns bevis för att det är förbjudet, såsom det självdöda, blod, griskött samt alkohol och liknande, och det som har nämnts i sharian som är förbjudet att äta, nämligen allt som har bekräftats är skadligt för människan, för att Allah sa: och döda inte er själva. Sura An-Nisa 29. Även all mat och dryck som är najis, oren, för att Allah sa och förbjuder det onda för dem. Al-A'raf 157. Dessutom är det förbjudet att konsumera någon typ av drog, då profeten sa: allt som berusar är rusmedel och alla rusmedel är förbjudna. Och från de förbjudna saker som har spridits i vår tid, obligatoriska för människan att undvika och akta sig för, är rökning, cigaretter, vattenpipa med mer. För de är från de onda sakerna. Det innebär också många skador i kroppen och leder till sjukdomar som är kroniska och dödliga. Och detta har bevisats med övertygelse i nutida medicinsk forskning. Det är även förbjudet att konsumera sömntabletter, förutom om man är i behov därav och läkaren har skrivit ut det till dig. Detta för att det innebär skador att använda dessa tabletter.